Så för att programmera ett SATA-modem så börjar du med att ladda ner ett terminalprogram, förslagsvis programmet SATERM som du hittar på vår hemsida under andra mjukvaror till SATA-radiomodem. När du har installerat SATERM på din dator så måste du se till att du har en USB till RS-232-omvandlare om du inte redan från början har en RS-232-port på din dator. Du kopplar ihop radiomodemet med USB-omvandlaren via en programmeringsadapter som du behöver för att kunna programmera radiomodemet. På programmeringsadaptern så finns det en strömbrytare som aktiverar själva programmeringsfunktionen. Och när du nu har kopplat ihop alla de här sakerna så ska vi gå igenom hur du jobbar med SATERM. Så när du startar upp programmet första gången så kommer du mötas av det här fönstret. Du går in under Mode och väljer Open Terminal. Här under portnummer så är det viktigt att du väljer rätt kommunikationsport. Om du då har en USB-omvandlare eller flera USB-omvandlare så kan flera portar dyka upp här. Men på min dator här så dyker det då upp COM3. Du ställer in porthastigheten till 9600, ingen handskakning, ingen paritet, 8 databitar, en stoppbit och ASCII. Och därefter trycker du OK. Och om du sedan då aktiverar programmeringskontakten på programmeringsadaptern så kommer du då att få upp radiomodemets programmeringsmeny. Och det som du normalt behöver ändra på ditt radiomodem det är först då radiofrekvensen. Och då trycker du en etta och här kommer du in då till möjligheterna att ställa in frekvens och kanalseparation. Och om vi börjar med frekvensen då så vill du ändra i det här fallet både TX och RX-frekvensen om du sänder och tar emot på samma kanal. Så, vi skriver in den nya frekvensen som är 439,700 MHz och trycker på Enter. Och då har radiomodemet ändrat till 439,700 MHz. Och för att backa vidare ut i menyn så trycker vi på Escape och Escape igen. Här vill vi även ändra kanalseparationen på radiomodemet som är satt till 12,5 kHz. I Sverige använder vi normalt 25 kHz så därför ändrar vi till alternativ 3. Och trycker på Escape. Och här kan vi nu se då att vi har 439,700 MHz och 25 kHz kanalseparation. Det man kan behöva ändra ibland det är då hastigheten på serieporten om man har en utrustning som kommunicerar med en annan hastighet. I övrigt för en grundinställning är det inte så mycket mer man behöver göra utan man måste bara komma ihåg att spara här så man trycker på E som är Exit and Save Settings. Och där kan man då slå av programmeringsswitchen, koppla ur radiomodemet och modemet är färdigprogrammerat.